Hejdågen. Sitter vi trötta och nyvakna. Elias precis ätit lite frukost. Men jag ska snart göra detsamma. Jag är verkligen ingen frukostmänniska alls. Och jag tycker det är så himla disgusting att äta någonting innan man vaknar till liv. Så jag bara lär. Men ja, en kopp te och så lite frukost så blir det nog bra. Finaste är på jobbet. Kommer väl hem strax innan lunch. Så att jag och Elias är hemma tills dess. Idag blir en lugn dag. För jag är verkligen skittrött. Så ja, vi får se vad vi hittar på. Kanske åka på Funhousen lite senare så att Elias får springa av sig lite. Jag vet inte om jag har hört hur mycket han har börjat prata på sista tiden. Och så det är himla roligt. Men han pratar verkligen hela tiden. Verkligen nonstop. Det är så himla sant. Så att ja. Nej men jag har väl inte så mycket mer att säga egentligen. Så att jag hoppas att ni får en bra dag. Så jag kanske lite senare.